5 guld i badmintonturneringen. Var också bästa nation i Aten med 3 guld, 1 silver, 1 brons. Korea 2 där, Indonesien 3. Storbritannien och Holland delade fjärdeplatsen och Danmark på femte plats. Och Danmark, som det ser ut för tillfället i den här sporten, enda europeiska nation att på verkligt allvar kunna utmana de asiatiska giganterna Kina, Malaysia och Indonesien. Andra set till att starta då. Första set alltså till Li Chongwei, 21-13. Som ser ut i öppningssättet så är det inte mycket som talar för att den gode Ronald Susilo ska ta den här matchen till 3 set. Första poängen tar han i alla fall. Singapore-spelaren. Inte ens Li Chongwei kunde svara på den smashen. Så skulle vi ha banan torkad. Det här är ju vi. Oerhört viktigt med att banan är torr. Mycket snabbt spel badminton då. Mycket snabbt fotarbete fram och tillbaka. Det kan ju bli svåra skador om man halkar till. Får vi sån här härlig boll igen. Smashen döms in. Och första poängen i set nummer 2 då för Li Chongwei. Se på den räddningen från Malaysien. Han låg ner och tog bollen. Och ser så snabbt han kom upp igen. Och sen ett magnifikt avgörande. Grand Prix-titlar har han totalt. Li Chongwei har vunnit 2 Super Series-tävlingar i år. Singapore Open och Malaysia Open. Super Series är ju de mest prestigefyllda turneringarna på badmintonens Grand Prix-tour. 10 stycken till antalet. Oh!
återställd igen då. En tvåpoängsledning för världstvåan. Vägen för Lee Sung-wei den gången. Tyvärr ingen svensk representation i här singel. Enda svenska representation för övrigt i den olympiska badmintonturneringen här i Peking var ju Sara Persson i damsingel. Tyvärr utslagen i första omgången mot bulgariskan Petja Nedeltjeva. Sara Persson som ju brottades med skada, fick ett spricka i lillfingret i på höger hand, den hand hon tyvärr då spelar med. Det medicinska teamet i Fukuoka gjorde stor verk och kunde spela, men hämmades otroligtvis av sin skada och utslagen i två raka set alltså mot bulgariskan Petja Nedeltjeva. Så har ju Sverige fina framgångar i badminton, men på senare år har det blivit lite mer skralt med det där. Och här är en som absolut inte verkar hämmas av någon skada. Toppform igen, Lee Sung-wei. En perfekt smash från Malaysien. Timing. Poängsledning alltså för Lee Sung-wei. Som utan vidare ska kunna avfärda Ronald Susilo. En större mirakel har ju skett. Inte minst under olympiska spel då spelare kan höja sig. Flera snäpp. Ja, bra spelat av Susilo. Så här fin känsla även han. Tar fram på nät Göran Lee Sung-wei. Och avgör med akkuratess. Ja, det här är en stilstudie som heter duga. Sägs om målmedvetenheten i de ögonen. Han gör misstag, han också. Men det är en fenomenal räddning. Slår bollen bakom huvudet utan